Hej hej! Tjenare kompis! Idag så tänkte jag gå igenom ett par aktier som jag har köpt och sålt senaste tiden. Det är 2 stycken aktier som jag har sålt nyligen och sen så är det ett par aktier som jag har tagit in och ökat lite grann i. Så jag tänkte gå igenom i den här videon de olika aktierna som jag har köpt och sålt och göra en liten hisspitch och förklara varför och hur jag tänker helt enkelt. Tänk på som sagt att det jag gör ska du inte se som någon rådgivning eller rekommendation, utan det är viktigt att du alltid läser på och inte bara kopierar det som jag gör. För att jag gör ofta misstag och förlorar pengar. Så det är viktigt att du tar ett eget beslut när du investerar dina pengar på börsen. Nu hoppar vi in på de första. Om vi börjar först med vilka aktier som jag har sålt den senaste tiden så är det Kreaspac. Kreaspac har jag sålt för drygt 9000 kronor och anledningen till varför, jo det är ju för att jag tror inte att det kommer ske något förvärv främsta tiden. Och för dig som inte riktigt vet vad Kreaspac är så är ju det en SPAC. För 2-3 år sedan så noterade man en påse med pengar på börsen så att man kunde köpa en säck med pengar och sen så förhoppningsvis över tid så skulle man då köpa upp ett bolag med den kassan som var noterad. Den här påsen med pengar, den har nu legat och fått ränta på sig så att själva aktien har ju blivit mer värd. Men nu börjar vi närma oss deadline här så att man har alltså haft en tidsperiod som Kreaspac har varit tvungen att hitta ett företag och köpa upp och sätta på börsen. Men nu verkar det inte som att man kommer göra det. Senaste kvartalsrapporten tyckte jag var väldigt mycket fluff. Jag tyckte det var väldigt mycket snurriga ord och ja, läser man mellan raderna så verkar det inte som att det kommer bli något uppköp. Någonting som ganska många utav oss investerare i SPACen trodde skulle ske i och med att man tog in en ny person i styrelsen då. Men det verkar inte som att man har lyckats hitta någonting att förvärva. Så jag sålde den och satte pengarna någon annanstans, vilket jag kommer komma fram till lite längre fram. Liten side-note såklart, om du vill veta vad jag köper och säljer i realtid, det vill säga när jag gör det så lägger jag ut det direkt på min Patreon. Så kolla in Patreon och överväg att stötta mig där ifall du vill veta det här direkt istället för att behöva vänta kanske någon månad på att jag gör såna här uppdateringar. Yes, ingen omtagning på den, du fattar. Nästa, det är SaveLend. SaveLend har jag investerat i ganska många år. SaveLend är ju en investeringsplattform för lån. Jag sålde mina aktier där efter senaste rapporten. Och vad kan man säga om SaveLend då? Jo, förtroendet har brustit bland ganska många investerare. Dels på grund av många nyheter som dykt upp. Och jag tycker ändå att ett ben i SaveLend är väldigt intressant. Bilekta, till exempel deras faktureringsplattform. Men investeringsplattformen ser jag framöver kommer nog ha det ganska tufft för sig. Och här kan det mycket väl vara så att jag har sålt av mig på botten och det har jag gjort många gånger förr, men jag känner att jag undviker den och ifall det är så att det kanske blir en ny emission eller någonting, sätter pengarna någon annanstans där jag känner mig mer trygg för tillfället då. Pengar på plattformen har jag dock kvar en hel del pengar där, så det har varit mycket mer framgångsrikt att investera på SaveLend-plattformen än i aktierna. Men så kan det vara ibland. You win some, you lose some. Om vi hoppar in på det andra hållet då, som är vilka aktier jag har köpt senaste tiden. Då är det den aktien som jag har investerat mest i är Nelly. Och varför just Nelly då? Ja, Nelly är ju en klädesbutik som du säkert känner till. Och Nelly har haft det ganska tufft på börsen senaste åren. Varför då? Jo, därför att man har haft negativ tillväxt. Det vill säga att man har krympt sin försäljning. Men det här då till anledning för att man vill renodla och göra företaget lönsamt. Man vill gå med vinst helt enkelt. Nu, det man har sett, det är att bruttomarginalen växer och man byter ut externa varumärken mot sina egna. Den stora anledningen till varför jag tror på Nelly, det är för att man har en ny storägare som heter Stefan Palm som har grundat Lager 157. Lager 157 har varit en väldigt fin framgångssaga. När vi nu då ser att Stefan Palm har kommit in i Nelly så kan vi ju ana kanske att han har en viss erfarenhet utav att ha drivit Lager 157 framgångsrikt. Gjort det väldigt lönsamt trots att de säljer snuskigt billiga kläder. Så tror jag att hans erfarenhet och kunskap kan kanske skapa lite
glädje i Nelly då. Så det man har gjort helt enkelt är att man har bytt lager. Så att lagret är nu ett robotlager, vilket då ska minska kostnaderna framöver. Men också då att man sållar ut externa varumärken och fokuserar mer på sina egna varumärken. Det vill säga egenproducerade kläder, vilket gör att man får en högre marginal då. Så om vi tittar lite på siffrorna på Nelly. Så om vi kollar på till exempel marginalen i Nelly så ser vi här nu att bruttomarginalen har trendat uppåt. Vilket är väldigt bra, för det är det vi vill se som investerare. Vi vill se att marginalerna växer. Och i takt med detta så blir man ju då även lönsamma. Och när man har en hög bruttomarginal och man lyckas sen, ifall man kanske till och med kommer kunna växa framöver, så kommer ju vinsten öka och vi kommer se någonting som kallas för en multipelexpansion. Så om jag tittar på mina estimat så räknar jag inte med att de kommer växa 2024, utan jag räknar med att man kommer växa från 2025. Men är det så att man växer med 5% 2025 jämfört med 2024, då landar vi på ett P8 ungefär. Det vill säga att man värderas till 8 gånger vinsten. Och det ser jag som ganska billigt då. Det här är fortfarande en ganska liten post i min portfölj, men ett case som jag ser som mycket intressant. Hoppar vi in på nästa aktie som jag investerat i så är det Investor. 13 000 spänn investerade jag där. Ja, jag tycker att Investor gör mycket rätt just nu. Man handlas fortfarande till en hyfsad substansrabatt. Den har fortsatt tuffa på Investor. Man har nått all time high i år. Investor är mitt största innehav i portföljen. Det är alltid ett bra case att ha, tycker jag, i en långsiktig portfölj där man inte vill lägga så mycket tid. Man har slagit börsen, man har presterat bättre helt enkelt år efter år. Nästan varje år så krossar man börsen, vilket är extremt imponerande faktiskt. Så det är riktigt bra jobbat av Investor. Så det är ett självklart case för mig att ha i en långsiktig portfölj där man inte behöver gå in och tänka så mycket och liksom så. Sen har vi Avanza. Avanza investerade jag drygt 10 000 kronor i och där har jag legat ett tag. Jag kanske köpte in mig lite för högt tidigare men har nu då liksom snittat ner mig lite grann. Och ganska kort därefter så vände aktien upp en hel del, så jag tror att jag är typ 20-25% plus på köpet. Så köpet var i april då. Vilket känns ganska kul. Det jag såg under nu då första halvåret 2024, det är att börsen gick upp. Jag såg ett ökat intresse, bland annat här på YouTube, men även då på min hemsida. Så jag ser att det ökar liksom, efterfrågan på att börja investera. Och här tänkte jag, ja, det känns självklart att Avanza kommer ha ett bättre år i år än vad man haft tidigare då. Tidigare har man kommit ifrån corona-tiden där typ alla började investera. Så det har varit tuffa jämförelsetal. Nu tycker jag det börjar se bättre ut. Så länge vi har ett över 3% i statslåneränta så kommer ju Avanza även då tjäna pengar på räntenettot. Det vill säga pengar vi har på sparkonto hos Avanza tjänar de ju väldigt mycket på. Och det är det som har varit vinningen föregående år. Men nu ser vi dubbelt, det vill säga att folk handlar mer. Vi har meme stocks och Avanza tjänar mycket pengar på utländska aktiehandel. Samtidigt som man får räntenettot då. Så där tycker jag det är intressant. Har inte handlat så jäkla dyrt ändå. Liksom PE 20-25 någonstans, typ så. Nu kollar jag bara på liksom tidigare blickande och inte framåtblickande. Tycker inte det är för dyrt för en så stark spelare. Sen har vi nästa aktie som jag plockade in väldigt nyligen, vilket är Deckers Outdoor. Och Deckers Outdoor, det är ett företag som gör skor. Till exempel de stora delarna, eller det största intäktsbenet är ju då Hoka-skor och Uggs. Om du är tjej så känner du säkert till Uggs, kanske som kille också. Och Hoka är det en del som känner till, och jag själv har varit kund till Deckers genom Hoka-skor då. För drygt 2 år sedan köpte jag mina första dojor. Och jag har hört allt mer och mer folk som börjar snacka om Hoka liksom. Det var faktiskt min svärmor som hade ett par Hoka-skor som jag blev lite nyfiken på. Och även hörde min bror som hade köpt, och allt fler och fler som man får höra liksom köper Hoka-skor. Och de har haft en extremt fin tillväxt senaste åren. Om vi kollar på dem i börsdata så kan vi se att de har vuxit. Från 2021 växte de med 20%, 2022 23%, 2023 15%, 2024 hittills då 18%. Men sen så har man även då lyckats växa vinst per aktie med 40%, 20%, 18% och 50%.
Så inte bara att man växer topline, utan man växer även vinsten. Ännu snabbare än topline, så man ökar marginalen och man säljer mer, vilket är riktigt imponerande. Och den här plockade jag in samma dag som rapport, inför rapport, det vill säga för man rapporterar efter stängning. Och aktien var upp drygt 10% på rapport, så jag är redan plus 15% på en vecka. Vilket är riktigt sjukt. Så en aktie köpte jag, en aktie kostar 10 000 kronor, så lite saftigt, men det var det värt. Hittills i alla fall. Så får vi se vad framtiden är där. Och det är en klassiker där att man köper aktier där man är kund. Liksom. Det är ju en ganska enkel strategi. Funkar ibland, funkar inte ibland. Så, men där känner jag att det kan säkert bli fint framöver också. Man tar mycket marknadsandelar ifrån Nike, Adidas och andra skomärken då. Och sen så har man ju konkurrenter som till exempel Asics. Och sen har vi en till konkurrent som heter On som också växer ganska fint. Men i mitt fall så kände jag att men jag köper aktier där jag är kund helt enkelt. Så får vi se hur länge den ligger. Den sista aktien som jag investerat i är Nivika. Där har jag investerat 7 482 kronor. Jag har investerat lite till. Men det här är senaste drygt 1,5-2 månaderna. Så där har jag ökat min position lite grann. Det är ett intressant, ganska lågt värderat enligt mig fastighetsbolag som har både kommersiellt men också hyresbostäder. Och här ser vi ganska positiva fördelar för dem just nu. Varför? Om man tänker på hyreslägenheter exempelvis, där ligger hyreshöjningarna släpande. Det vill säga, när inflationen är hög så kommer man inte få igenom hela inflationsökningen i hyreshöjningarna direkt. Så där kommer vi få se mer hyreshöjningar sen. Plus då att räntan går ner, vilket gör att de finansiella kostnaderna minskar eftersom att man har mycket lån. Men även då så ser vi att vinsten kommer öka i och med att man höjer hyrorna samtidigt som man får lägre kostnader. Så det blir en dubbel positiv effekt där. Vilket jag anser då är väldigt intressant och attraktivt för Nivika. Så det var mina aktier som jag har köpt mer utav senaste typ 2 månaderna. Jag har också köpt och sålt en hel del fonder, men jag tänker att videon blir för lång ifall jag gör den i ett svep. Så om du vill veta vilka fonder som jag har sålt och köpt mer utav, så skriv jättegärna det i en kommentar. Och om du har någonting som du vill dela med dig utav som du har köpt eller sålt eller tipsa mig om, så skriv jättegärna det i en kommentar här nedanför också. Och ifall du gillade den här videon så tryck gärna på ett tumme upp. Ja, tack så mycket för att du har tittat, så ses vi i nästa video. Ha det gött! Ciao!